Kärnvägsnumerot, detta är 90GQ Create. Sist så uppfann Dr. Tid världens första cykelbana utan cykel. Och el blev en stor grej för Elmil. Dark Smite har också grävt en mörk tunnel i Nether, helt automatiskt med en maskin. Sen kommer Emil på besök och ska visa vart hans el går till, nämligen en chokladfabrik. Och vi sätter ihop den första hela chokladkakan tillsammans. Samtidigt så tar Kia ström från fabriken för att auto-honunga bina. Och till sist så skapar Max en chokladfontän och spelar in en reklamfilm för hans matbusiness. Och vad som händer härnäst får vi se nu. Hallå! Varför är du där uppe? För att jag byggde på detta så det inte är en pin. Du kan hoppa ner till kanten av windmillen först och sen kanten igen. Men jag kommer inte. Jag kunde ha dött där. På grund av dig, Marcus. Varför skrattar du? Vill du att jag ska dö? Du sitter fast i hela vindkraftverk. Visst är den asfin, ser ut som den är designad av en mig. Ja, visst ser det ut som att den inte är designad för olika personer. En tjock. Hallå. Åh, jävlar. Hej, tjena. Vad det heck? Titta, vår pinne. Ja. Stor pinne. Tycker ni inte att den pinnen är väldigt majestätisk liksom? Det känns som att ni kom hit av en anledning liksom. Jag vill kolla hur det går för alla andra och lite sådana grejer. Vill ni smaka på lite choklad eller? Min. Jag ska vara en chokladfabrik nu så. Smakar den gott eller? De är kastad. Oh, ja. Härligt, man gjorde en chokladfabrik som ligger metrar ifrån en spindelgrotta full av spindelnät. Ja, den informationen kanske hade varit bra att säga innan vi åt. Ja, ni kanske var spindelsjuka nu. Ja, men. Ja, det här är vår lilla stad. Jag tiger. Ja, exakt. Jag tiger. Vi har en chokladfontän i mitten och sådana. Ja, jag vet. Jävlar, kom ut drunkna. Det finns också chokladmackor att köpa. Den här är gjord av chokladbarer i. Satt han på en skylt hur mycket det kostar? Nej, han har inte satt någon skylt, han glömde. Ah, okej. Okay. Vi satt ingen skylt för choklad heller va? Nej, han glömde. Dang it. Vad tycker ni är värt? Var finns skylta? Liksom? Gratis. Va? Vaffar? Eller var det inte det vi skulle göra? Det var väl därför alla var allianser och sånt. Ja, eller hur? Någon får väl käka den här. Den som tar den först! Nej! Ja, vill ni ha en chokladkaka bara? Jag kan inte se den för att Robins hand är så stor. Jag vill ju se fabriken, chokladen. Ja, där chokladen får se. Ja, men häng med här. Ja, här är spindelgrottan. Och här borta är chokladfabriken. Djur i. Och här bak har vi kossan som producerar allt. Och det, vi har en liten hand som bara petar på stenarna. Den pekar liksom där. Där sker det liksom. Men det är lugnt, kussan gillar detta. Vi har frågat den. Fråga bara, är du okej okay med detta? Och den bara, ma. Annars hade hon sagt nej. Och här är den första chokladstämplingen och den första chokladkakan. På andra sidan här så har vi Kias hus. Inte klart, men kommer bli. Och någon bänk som hovrar över marken. Det är väldigt fint. Här är en till bänk som hovrar. Ja, det var ju fan bara en fasad. Den här inredningen, den här... Ja, den här är godkänd alltså. Det här är toppnors. Vi har en gott
råtta. Har vi en råtta? Ja, en pungråtta då jag har det. Är den fin? Ja. Vad är det som alltid låter sådär varenda? Varje gång jag vaknar upp så är jag alltid... Det är väl denna? Är det därifrån? Ska vi slänga dessa råttorna? Så det är två pungråttor som har väckt mig på nätterna varje dag? Ja, vi slänger ut dessa. Ja, gör det fan. Vem vill halshugga dem? Varför står du upptaget? Har du upptaget den här lådan vi trader in för hur länge som helst och aldrig använt grejen i? Ska vi köra den nya vägen? Ja. Det ser lite trångt ut där. Jag har aldrig åkt den. Nu åker vi den nya vägen. Let's go! När gjorde ni den? Den här gjorde vi ju tidigt idag. Va? Varför fick jag inte veta? Man hör varandra. Varför åker den upp här? Den åker här för att det är en smidigare väg liksom. Så kul. Där har någon dött. Detta hade jag velat vara med på att bygga. Ja, vi hade varit kul. Ja. Yes. Zombie som du. Ska vi åka en andra väg nu? Jag vet inte, vi kan gå in på stationen. Ja, vi kan ju åka runt här. Du som. Ja. Oj. En till zombie. Oj. No. Men denna vägen vi åker nu, det känns mycket mer osäker. Jag vill visa en grej medan vi är här. Okej. Okay. En flyga? Inte idag. Nej, inte flyga. Jag har gjort mitt nästa stora projekt här. What the hell? Det här är 300 000 SU. Holy shit! Du kan gå in om du vill. 9 änden. 18. Men var får du typ kolet ifrån eller vad är det du powerar med? Här under. Jag ligger i loading system. Jag hör inte, vänta där. Jag gör unbox till kol via en fan här bak. Vart är kossa någonstans? Ja, alla bra maskiner måste ha en kossa. Och sen en annan som lägger ut den. Så att i kistan ligger det ganska mycket kol i här nu. Ja, det här är self-sufficient helt eller? Även med farm för träd och grejer, allting. Exakt, det ligger på ytan. Jävlar. Ja, det tog mig typ 2 timmar av att bygga. Och det ser riktigt coolt ut på baksidan. Ja. Ja, nu kan vi åka tåg. Ja, åka tåg. Wow, yeah. Let's go. Yeah. Oj. Jag tycker denna vägen det ska jag. Oj. Den här åker inte under vattnet här. Nej, behövs en fix. Ja, inte på muren heller. Behövs en fix för att kunna åka ner vattnet. Och landa du. Jag fick en kallsup. Åk ett varv då, åk ett varv. Varför åkte du åt det varvet? Jag tänkte rakt fram. Jag råkar. Vad är äcklig sväng? Det är diamanttest där borta. Det är som snackar någonstans. Ja. Är någon med här? Någon säger. Ja, men det är, vems häst är det där? Här är någon. Lite här inne. Ja. Lucke och Vin. Säg, är det för norr? Va? Nej, det är bara att ta och mörda direkt alltså. Aha, jag har totem. Totem? Du dubbar ett hjärta av det. Fan. Jag har asdålig svärd. Det har jag märkt. Vad vill de? Vad gör ni här? Vi skulle göra en grej. Vi skulle testa vårt nya musikinstrument. Är det ett musikinstrument, en skiva? Ja.
Oj, fel. Är det Dr. Tid? Jag visste inte att han gör musik. Precis. Han gör väldigt bra musik. Ja. Jävlar. Mina fler verkar gilla den. Ja. Yeah! Kia? Jag kan väl drömma mardrömmar i natt? För fan! Den är asäcklig! Ja. Hallå? Mm. Hallå? Vad gör ni här? Chokladen var väldigt god. Den var väldigt god. Ja, varför smög ni från det sättet? Ja, det gjorde vi väl inte. Bara jag sitta och så är den. Jag vet inte vad hon pratar om riktigt, men vi kollar era backpacks här, eller? Mm, ja, här ser du ut att ha en... kontroll. Varför har du en peculiar bell här? Nej, ingen aning. Jag hittade den bara. Och sen glömde jag bort att jag hade den. Golden Apple Crate. En låda full av Golden Apples. Ja, och den får plats i min ryggsäck. Du har Train Controllers, 4 stycken. Ja. Mm. 2 stycken hand crank som du behöver träna. Du har träna, bubble så. Power. Mm. Ja, bubble power. Extendo grip och copper back tank. Ja. Mm. En brun toolbox specifikt. Ja. Ja. Okej, det syns lite suspekt. Vart är era backpacks? Jag har en på mig. Ja, du hade vägasåret. Ja, du har ett diamant där. Ja, de snor vi. Nej, du. En cooked pork. Någon har inte lärt sig att laga en macka. De har hela limpor som bröd. Hörru, det är godare. Det blir lite baguette-känsla, du vet. Ja, det blir fan... liksom. Ät 2 limpor, 1 macka. Ja. Jag är hungrig man, okej? Okay? Ja, okej. Okay. Varför har du en hel armor set här av Iron? Okay. Ja, det kanske blir krig. Iron är jaha, vad är det som får dig att säga det? Nej, alltså... krig. Alltså, nej. Varför kollar du ner så här med din som brer och som inte kan se dina ögon? Liksom? Jag döljer inget. Nej, ja, absolut. Det finns inget att dölja. Marcus, ja? Vad har du i din väska? Vad har du stulit? Va? Har jag stulit? Ja, har du choklad? Ja. Va? Vänta, va? Vad har jag? Va? Jag har en väska, va? Hur kommer jag åt den? Just det, i. Så lägger det en. Va fan? Jag har ju redan 2 till chokladen på mig. Har du tagit choklad? Det visar sig att det var jag som stal choklad. Så ja, jag får väl be om ursäkt då. Tänk att stjäla saker. Ja, vi skulle aldrig ta saker. Nej. Ni verkar ganska legit med era mackor som är gjorda med limpor. Ja, hoppas ni tar hand om kossan bra nu här. Det... Vet du, vad är det där med den här hint? Alltså, ja. Nej. Ingenting. Kanske vi kokar. Ja. Spring. Känns som de har gjort någonting med kossan. Mm. Jag måste ju gå och kolla kossan. Jag tar den här väg. Varför tar du fel väg? Var kossan är någonting? Alltså, vad fan? Min kossa nu. Livsmedelsverket Toren. Har vi beskrivit chatten? Varför görs bara rosa choklad? Var är vår ko? Ja, vad fan är den riktiga kossan? Ja. Mm, konstigt. Kanske något med vädret. Igår gör rosa chokladkakor, så det hade varit kul att faktiskt testa göra en sån och sen gå till dem och bara här, kolla den här. Då behöver man ruby choklad. Man behöver mycket, ja. Oh my god, det kan vi inte göra åt dem. Nej. Ja, det var alla förutom rosa som var lätta, va, enligt Dr. Tid. Pass in, det hade varit kul. Ja. Var ska vi ha våra sorteringar?
Här inne. För jag har en klo. Vad bra. Aha. Mm. Aha. Någon satt igång musik. Mm, så någon i närheten. Ja, det låter ju skrämmande så. Jag gissar ju på luckor. De var ju skrämmande. Här är den. Är det någon här? Är det någon här? Där är någon. Miniflu! What the hell? Vad är det? Vad fan är det här? Vad är hela friden? Kia, Kia! Vad? Kom, du måste se detta. Vad har du gjort? Det är inte jag som gjort någonting. Kossan. Är upphängd ovanför tigen. Nej! Och så har de skrivit chokladpartiet kräver bättre priser. Mer choklad i folket. Men det är ju skitbra pris. Ja, det är asbra pris. Plus att ingen har köpt ens. Det är liksom precis öppnat. De kräver bättre priser innan vi ens upptäckte liksom vad det är. Ja, what the hell? Choklad. Inte nog med det. De fick ju gratis choklad. Fan. Jag hörde det. Vad är du? Jag vet inte vad jag gör för ljud. Ska vi slå dem ifall vi hittar dem? Mm, det var det jag tänkte. Mm. Bank in priserna i deras huvud. De gömmer sig säkert vid djuren eller något. Jag hör någon skratta borta. Och jag hör någon klicka på tangenter. Nej, det är inte jag. Det är så här Rambo-snubba som är. Jag kommer ta ut. Oj, kolla där! Ett tåg är parkerat på kanten här. Ska vi ta det tåget och åka någonstans? Ja, det är vad vi gör såklart. Det är lika bra att vi tar båda tågen så de inte skär våra tåg. Åk över till högra spåret så åker vi samtidigt så åker jag vänstra. Okej, då kör vi. Tut-tut, högsta fart. Oh, nej. Det gick bra då. Jag har den roliga vägen. Kör där med kryper. Oh, jag dödade kryper. Oh. Jag är bättre än du. Ska vi springa till dem nu och hälsa på liksom. Vi är the friendly neighbors. För de är här såklart. Ja, de är såklart här. Oh my god, det är min monster skiter. Kraften. Är ni inte hemma? Vi har med oss as mycket choklad. Det kommer en snubbe här. Är det? Nej. Bulle? What the hell? Det är Bulle. Bulle? Ja. Bulle? Vad var ni någonstans? Vi tänkte precis åka. Det kom några nordbor och snodde saker från oss. Ja, vi jagade borta på Nordbor. Aha, okej. Okay. Vart är Miniflur någonstans? Jag antar att han inte hängde med oss. Nej. Han kanske gick vilse när vi jagade dem, jag vet inte. Ja. Okej. Okay. Vart är Bullen då? Ja. Men Bulle? Nej, Bulle. Försöker ni hota oss? Varför har ni vapen framme? Det är lite läskigt djur här. Har vi gjort något fel? Nej. Nej. Nej, vi tänkte åka härifrån. Ha det så bra. Vänta, har ni vårt tåg? Vänta, va? Jag menar, vänta! Va? Okej, kör! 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 Vad gör du? Kör! Oj! Oh.
Jag hoppar på tåget i farten för läskigt. Ja. Jag trodde du skulle ta det andra tåget. Ja, jag tänkte det, men så tänkte jag att det är ju här vid dem. Då är det ju det här. Ja. Så brann de hela vägen tillbaka, eller var det bara miniflys? Det är nog minifly som åkte dit. Men hur kunde vi inte se dem i lägret då? De var inte där. Ja, vi gick ju inte hela vägen in. Då kan jag förklara att de var ute. Okej, okay, en loop. Ja, okej. Okay. Ja, just det. Bara kör rakt fram så blir det en loop. Ja. Wow! Oh my god!